Sådär ja, då var vi tillbaka igen. Och idag är det dags för luckan nummer 16. Får vi se vad som döljer sig där bakom. Det känns ju som att jag har börjat tagit slut på nyheter, men man vet ju aldrig. Det är ju en liten bit ifrån. Hoppla, här har vi då återigen kulor. De klassiska. Och idag vindstyrka 9. Den har vi provat någon gång tidigare. Får se om det är någon större skillnad eller om det är i stort sett samma sak. Så att vi kör på. Ja. Oj, den kom snabbt den här. Det känns som det här kommer att bli en ganska kraftig chilismak. Direkt tog den sig upp i gommen och långt bak och upp i bihålorna. Det kan bero på att jag sög till ganska hårt i början. Lite otippat faktiskt. Oj, oj. Jag har inte ens kommit ner under det här första lakritslagret. Nu först. Jag sätter sig precis i liksom överkanten på halsen. Oj. Det här var det bra party. Måste jag säga. Och. Men det verkar som att det inte växer någonting nu utan. Det ligger kvar ungefär på samma nivå. Väldigt mycket. Väldigt mycket hetta. På tungspetsen och liksom långt fram i munnen. Jag provar att tugga nu för nu har jag kommit liksom till kärnan så att säga. Så det blir nog skillnad där. Lite intressant där också. Ligger chilin jämnt fördelad i hela godisen eller är det så att det är längst liksom i ytterlagret. Om det är så att det är ytterlagret, då förklarar ju det en hel del om varför den liksom avtar när man har kommit ner och bitit sig ner en bit i kulan då. Ja, det här var bra fart, men absolut inte på värsta viset. Så att, ja. Lucka nummer 16. Vi ses igen imorgon.